Det är väldigt spännande med AI. Jag tror att tekniken kommer att underlätta inom många områden i samhället. Jag är inte lika orolig som andra. Jag tror att AI kommer att bli ett hjälpmedel snarare än något som tar våra jobb. Jag är rädd att vi kommer tappa kontrollen över AI-utvecklingen. Är det ingen som kommer ihåg Terminator-filmerna? Jag tycker att det är läskigt att vi eventuellt går för fort fram med AI och att all AI inte är lämpad att vara tillgänglig för allmänheten. Samtidigt är det också roligt att få vara med och se hur snabbt utvecklingen går framåt.